showcase. I dag ska vi spela lite nytt av Mandalbyen. Det är en ny fin dag. Solen skinner här som hobby. Och jag hoppas att jag ska lika en liten video jag ska lära idag om Boris Mandalbyen. Se hur det ser ut. Så nytt idag det är då. Mandalbyen. En amfisenter, en broa, sidan av amfisenter. Det andra sidan på broa. Det är kulturhus. Och jag hoppas att jag ska lika det också. Hej, kämpa för dag. Och det var Sharif från Mandalcentrum.